Every best control. Kanske drägg på det. Det går inte att ställa upp banden i gruset. Det är som en folkvagn. Det händer ingenting. Så helt plötsligt att man kommer att bli jävla avbrödning. Jag kan förstå att hon inte vill sitta där. Nej, hon har egen hoj, vet du. Ah, ja, så hon törs inte köra där i grus. Det här var ju jävligt roligt. Jag personligen gillar grus. Alltså. Det är ju fan så mycket enklare. Ja, du verkar ju gilla det som är lite halt sådär. Ja. Det enda jag inte gillar är att hojen blir så jävla dammig alltså, när man svart hoj. Så... Nej, just här ja. Ska du sen till festen dit någonting? Nej. Jag får se. En godkänd. Det är det godkänd. Ja, ja. Har du tittat på filmen eller någonting? Jag har inte hunnit titta. Så får jag... Och då får vi vinka till honom helt enkelt. Det är det vi får göra, för han filmar alltihopa det här. Så ni kan se det sen på film lite senare med hans akrobatiska flyguppvisning. Och då kom Alexander 12 meter jorden. Nu tycker jag att ni ska, när han kommer tillbaka, han har en kamera sittande på vingen. Han har filmat hela vägen ifrån Skå, från Ekerö när han åkte. Han kommer filma alltihopa här. Han kommer köra en akrobatisk flyguppvisning för er nu. Så jag tycker att vi ska titta nogsamt på det som. Och han blir jätteglad om ni viftar och vinkar åt honom. Vinka nu och vänd dig till alltså. Vifta ordentligt nu så här kommer vi på kameran där ordentligt allihopa. Rikt den här, ta!
Kom med nu då. Där, nu kommer de här. Det var lågt flygande här över. Så var med nu, vifta och vänta allihopa. Det där är någonting i hästväg det. Det flyger så bra. Så, där far han iväg. Koran Gabor, Varga. Det är faktiskt lite... De har ju allt detta i hastighet som varierar från 0 till 450 km/h när de utför de här...